Nu ska vi till Åby. Och Arne Bengtsson. Ja, god morgon. God morgon. Ja, alla talar om det här och jag förstår ju också att man kanske är lite nyfiken vad Arne Bengtsson kände när han fick höra det otroliga och vansinniga i Oslo. Och jag har en viss uppfattning om min egen möjlighet att känna empati. Och inte storgrät jag, inte utåt men inombords. Och jag tänker som så, det här kan ju hända var som helst. För det måste väl vara så att det fattas något i vår demokrati eftersom det finns någon, som alla pratar om, en kontext som gör att han har byggt upp sitt ideologi eller sin idé på vad som sägs och görs och händer i samhället. Men som Ingvar Carlsson sa här tidigare för en liten stund sedan, alltså mot dårar kan inte det öppna samhället skydda sig, alltså om inte, för som sagt, visst, man kan göra en jättesluten Nordkorea-lösning, men hur kul vore det? Nej, det är inte det jag är ute efter. Jag tror du missuppfattar mig lite där, men om vi går tillbaka till vad som har sagts av Stoltenberg, mycket fördelaktigt och riktigt sagt alltså, så finns det en liten gnutta av en självkritik när han säger att vi ska ha mer öppen demokrati och mer av detta och mindre naivitet. Och det säger ju även Juholt i någon inlaga i tidningarna. Och då säger jag, det måste ju finnas någonting som inte är perfekt. Och man kan då undra så här, ett annat land som sägs vara mer demokratiskt än Sverige och Norge, det är ju inte Schweiz. Skulle detta kunna hända i Schweiz också? Ja, någon enstaka, men där har man en demokrati där folk får delta på ett helt annat sätt än i Sverige. Det är ju tragiskt att det händer för ett land som inte är med i EU, men tyvärr är med i NATO. Mm. Och när då säger att demokratin förutsätter, nämligen säger då Juholt, respekt för varandra. Ja, men varför har man inte följt det rådet? Man visar ju inte respekt för andra. Men det stora folkförtalet känner ju faktiskt, det visar ju också reaktionerna efter det här dådet, eller dåden, att de flesta människorna är ju empatiska, är demokratiskt sinnade. Och visst finns det de som ropar på dödsstraff och allt sånt där. Men, ja, det är ju men... ingen empati att ropa på dödsstraff. För dödsstraffet är ju inget straff. Det är ju en befrielse från sin dumhet man har gjort. Mm. Det är ju en frihet man ger. Nej, jag var ute efter detta, och om du förstår vad jag menar, att det finns någonting som inte följs när man säger att man vill visa respekt. Om man nu har till exempel fått in ett nytt parti i riksdagen, då ska man väl visa respekt och medmänsklighet som också talas om. Medmänniska betyder att man pratar med dem på ett sådant sätt och försöker få dem på bättre tankar. Du pratar om Sverigedemokraterna? Ja, och de hängs ju ut som att de uttalade sin avsky för det hela. Det hade inget värde, för det var ju Sverigedemokrater. Så har det uttalats i massmedia. Men problemet här, eller problemen, det som hänger samman är ju faktiskt att delar av deras tankegods är identiskt med det tankegods som den här Breivik, alltså förövaren i Norge, Nu ska vi inte diskutera Blastalsjort. Den här frågan, vad är det för brist i den svenska och norska och speciellt den svenska demokratin? Ja, det finns ju den bristen att man visar ju inte respekt. Du kan inte prata bort det, att man delar... Ja, men det är du som försöker prata bort detta. Det är viktigt det här. Om man säger att man ska behandla alla lika och alla mänskliga rättigheter, då ska man inte säga till folk, vi vill inte ta i er med tång. Det är ett stort avsteg från vad man har sagt. Ja, försök ja. Inte att fiffla bort detta, för det här är allvarligt. Men här är grunden till fiffla det hit och fiffla dit. Det är ju faktiskt så att Sverigedemokraterna i sitt partiprogram och i sin idétradition... Vi snackar om hur de bemöts. Mm. Säg inte att vi har en demokrati när man kan bemöta människor och sätta en stämpel på dem. Ut med dig, jag vill spotta på dig. Juholt och Reinfeldt och inte minst Stalin. Säger man så till människa, vad leder det till? Om det finns ett missnöje och det finns vissa tecken på att man har ett elitstyre,
Men vi har ett elitstyre, vi har ingen demokrati. Det var ju precis det som Anders Breivik reagerade mot, att vi har ett elitstyre, som släpper in muslimer och allsköns patrask i vår trädgård. Det går inte för sig liksom. Men kom inte att säga att det är synd om Sverigedemokraterna. De har ju faktiskt beretts plats i Sveriges demokratiska riksdag, så att det är så förskräckligt synd kan inte vara om dem. Nej, men hör du inte vad jag säger, människa? Jag säger att man säger inte som Juhl har sagt, att vi ska visa respekt för varandra och medmänsklighet. Och det sa också Stoltenberg. Medmänsklighet visar väl att man, som jag säger, talar med personen, visar respekt och försöker få denna, som du säger, idiot på bättre tankar. Du kommer aldrig att lösa det här genom att bara spotta på folk. Då har du ju den kontexten som alla snackar om, kontext och kontext. Då har du ju den kontexten ute i samhället som gör att såna här vildhjärnor kan sätta igång sånt här. Fattar du inte det vad jag säger? Jo, jag hör vad du säger. Ja, men lyssna då och ta till det vad jag säger. Nej, men det verkar som att Sverigedemokraterna bryr jag mig inte om i det här fallet, utan det sättet... Nej, men det var du som drog in det. Det var du som drog in det som att ta... Ja, det sättet som man bemöter dem på, det har ingenting med att visa respekt eller vara medmänsklig. Det visar att man vill ha makt och man ska säga, ni är sämre än vi, vi pratar inte med er. Vad får vi för samhälle då? Men om man talar om människosyn... Är den värd all respekt, den som menar att vissa människor är sämre än andra sorters människor? Lade du på? Nej, jag förstår inte var du kom någonstans ifrån och var du kom in i det hela med det där snacket. Så ta om det igen för att se om du kommer ihåg vad du sa. Jag frågar, om en människa har den uppfattningen att människor har olika värde, att andra personer och andra har olika värde, alltså att beroende på var man kommer ifrån eller vilken hudfärg, ska man bemöta den personen med full respekt? En människa som själv brister i respekt? Det är en intressant fråga, tycker jag. Vad säger du? Ja, det ska man göra. Man ska se till att man bemöter första mötet och överhuvudtaget, att man anstränger sig. Vi har så mycket fina psykologer och psykopater, håller på att säga, med psykologer och kuratorer, att kunna tala med en sån, även med den här brottslingen nu, att han inser att han har gjort ett fel och att han mer eller mindre klart förstår att det här var fel. Jag bröt mot min egen idé också i förlängningen genom att skjuta folk i huvudet så att huvudena försvann så de inte går att identifiera och annat. Men jag menar, detta är ju frågan. Varför ser man ner på dem utan att man måste väl komma på medmänsklig fot med folk och försöka och få dem genom ett lugnt samtal inse att det där håller inte, att det är en förvrängning av den politik som för som du har förvängt med hjälp av den kontext som finns ute i samhället. Tack ska du ha. Ja. Tack. Vill du kommentera